Jag har sedan jag var jätteliten sagt att jag vill bli barnmorska. Och då var det självklart att välja vård och omsorg. Man blir ju undersköterska direkt efter gymnasiet. Sen får man också välja på gymnasiet om man vill gå högskoleförberedande. Och då kan man vidareutbilda sig till sjuksköterska, läkare, som jag vill, barnmorska. Vi gör ju mycket praktiskt för att sen när vi kommer ut i arbetslivet så kan vi är förberedda. Som här för några veckor sedan så hade vi insulingivning då vi fick lära oss hur man ger insulin, vilket är jätteviktigt. Frågar du någonting då, Lina? Hur känns det, Lovisa? Känns jättebra. Ja. Vi möter elever som vill jobba med människor, som vill bli undersköterska. Ja, vi kan erbjuda ett metodrum som ser ut som ett sjukhus till exempel. Där man får öva på varandra, på lära sig allting innan man ska ut på sin APL, sin praktik. Vi erbjuder ju väldigt bra lärare här. Man har oftast jobb redan innan man har gått färdigt. Så fort man blir 18 så har man jobb. De elever som jag möter här är oftast väldigt intresserade av människor. Vill hjälpa, vill stötta människor överhuvudtaget, finnas till. Det behövs alltid personal inom vården och det är väldigt viktigt. Och det kommer alltid finnas vårdpersonal. Så att vård och omsorg är ett väldigt bra program.